Okej, okay. Spring först. Spring. Spring med benen. Ja, kolla. Bra, mina min. Du startar. Du tog inte lika mycket fart, men du springer. Du tar det ändå. Du måste trappa. Bra, mina min. Du kan ta dig själv nu. Titta. Det är som man gör på alla ställen. Bra, mina min. Får du fart. Okej. Okay. Och trampa. Snyggt. Snyggt.